Att sätta mål i ett mästdeltagande är något som vi ibland gör, kanske av slentrian. Vi säger vi är med på ungefär samma sätt som vi var med förra året. Men tänk om vi lyfter blicken istället och försökte göra, vad vill vi egentligen? Vad är det bästa som skulle kunna ske? Det var som när John F. Kennedy satte målet att vi ska placera en människa på månen och ta hem honom eller henne i säkerhet igen. Vad är dina mest mål? Vi har ju inte samma typer av mål. Vissa kanske har ett hjärte 4. Andra har ett spade 5. Vi måste hitta våra egna unika mål och sätta målen på ett sådant sätt att det gör våra människor, alla de som ska arbeta med det här, riktigt engagerade. Ett tips är att prata om smarta mål. Smarta mål är mål som stimulerar, är mätbara, är accepterade av alla som ska jobba med dem, är realistiska, vi tror på det. Och dessutom är de tidsbundna. Det var det sista T står för. Vi vet när de ska bli uppfyllda. Om ett mål inte är smart, då är det precis omvända. Det vill säga trams. Så se till nu att du inte skapar mål som är trams, utan mål som engagerar på samma sätt som John F. Kennedy vill placera en människa på månen. Nu kommer mina 3 tips. Mitt första tips är att stämma av så att målen är smarta. Det vill säga, inte trams. Mitt nästa tips handlar om att det gäller att förankra målen hos samtliga inblandade i ditt företag. Så att alla vet varför vi är med, vad vi vill uppnå. Mitt tredje tips är att sätta mål på individnivå. Varje människa som arbetar i vår monter ska också veta vad han eller hon ska uppnå. Det är först då vi får alla att dra åt samma håll.